Universum blev till i en gigantisk explosion för 13,8 miljarder år sedan. De första galaxerna bildades efter några hundra miljoner år. Det dröjde 10 miljarder år innan jorden och solen var på plats. Livet sen det kom igång nästan genast, men det dröjde upp till nästan 4 miljarder år innan det tog riktig fart. Och det var en farlig tid. För ungefär 250 miljoner år sedan var det gigantiska vulkanutbrott, aska och lava. Det regnade syra från himlen och nästan allt liv försvann. För 65 miljoner år sedan kolliderade en komet med jorden och dinosaurierna utrotades. Det har vandrat människoliknande varelser på jorden i några miljoner år och arten människa är 100 000 år gammal. Jorden rör sig med 30 km per sekund runt solen som är en stjärna bland ett par hundra miljarder andra stjärnor i galaxen Vintergatan. Solen rör sig med 200 km per sekund, ett varv runt Vintergatan på 200 miljoner år. Det finns miljarder galaxer som Vintergatan. Ljuset rör sig, det tar en sekund till månen, 8 minuter till solen, 30 000 år till Vintergatans mitt där ett jättelikt svart hål lurar. Vi är gjorda av stjärnstoft, men det mesta av den materia som finns i universum är okänd. Mörk och mystisk genomskinlig så döljer den sig bland galaxernas stjärnearmar. Den vrider och drar och sliter i den materia som syns i stjärnorna, nebulosorna. Men det allra mest besynliga, det är den mörka energin som jäktar på galaxernas expanderande resa mot tomheten. Solen lyser allt starkare med åldern. Efter 1 miljard år, om 1 miljard år kommer haven att koka torra. Om 6 miljarder år sväller solen upp till en röd jättestjärna som slukar Merkurius, Venus och kanske jorden. Vi får se hur det går. De yttre delarna av solen blåser bort, bildar en jättelik såpbubbla i rymden som syns i 100 000 år. Universum kommer aldrig att sluta att växa. Galaxerna kommer att röra sig från varandra. All materia samlas i svarta hål som långsamt dunstar bort och försvinner. Och sen händer ingenting mer i vårt universum någonsin. Ska vi ha en kopp kaffe? Men kaffe, jag dricker ju inte ens kaffe. Jo, vid speciella tillfällen. Hur vet du det? Och vem är du? Men, ja, jag vet allt. Oj. Vänta, så ska jag plocka fram här. Gärna lite grann. Du säger stopp. Ja, lite till. Ja, så, det är perfekt. Det är alldeles lagom mycket. Jag kommer att tänka på en sak här. Den här kaffekoppen, den påminner mig om universum. Precis. Kaffet i koppen här, det är den mörka energin. Och grädden, ungefär 25%, det svarar mot den mörka materien.
Och sen har vi sockret, lite socker, ungefär 5% eller så. Det är den vanliga materien. Det är den som vi, stjärnorna och planeterna består av. Så den här koppen av kaffe, den visar precis, det är som en bild av vårt universum. Och just det här sockret, det är alltså det som all vetenskap hittills har handlat om. Det är det enda som vi har någon aning om vad det faktiskt är. Allt det andra, gräddet, kaffet, är fullständigt okänt. Så att ja, du menar att du inte vet vad kaffet är? Nej, jag vet faktiskt inte vad kaffet är. Alltså, jag har ingen aning, men det vet ingen annan heller. Det är en enda stor gåta. Just den här mörka energin, för att riktigt förstå vad det är för någonting, det här kaffet här, då måste man verkligen gripa sig an den riktigt fundamentala fysiken. Så det handlar om att å ena sidan förstå relativitetsteorierna, och det är inte alldeles enkelt. Alltså det finns ett sätt. Det kan finnas ett sätt att få ihop det här. Strängteorin. Den säger då att det är ett sätt att försöka få kvantmekaniken och all den här relativiteten och tyngdkraften och så. Den säger då att allt det som finns i världen, alla olika partiklar, vare sig det är elektroner, kvarkar, fotoner eller till och med de här okända mörk materiepartiklarna, så är det i grund och botten små vibrerande strängar. Så man tar och förstorar upp till exempel en elektron tillräckligt mycket, så ser man att det är en liten vibrerande sträng. Förstorar man upp en kvark är det också en vibrerande sträng. I grund och botten precis samma typ av sträng. Det är bara det att den vibrerar på lite olika sätt. Så beroende på hur den vibrerar så tar strängen gestalt i form av olika partiklar. Och allt det som finns, det som vi består av, alla ni här, jag, allting är vibrerande strängar. Universum blir till en gigantisk symfoni av vibrerande små strängar. Nu finns det ett litet problem med det här. Och det är att det verkar som att de här strängarna, de måste vara förtvivlat små för att det här ska kunna fungera. Jag kan ta en liknelse här. Om vi tänker oss så här att vi står här och så tittar vi ut mot jättelika universum som vi befinner oss i. 10 miljarder ljusår bort, så långt kan man se. Tittar upp och tycker, oj vad små vi är, oj vad stort universum är. Och så tänker vi oss en sån här liten sträng. Och så föreställer vi oss att de här små strängarna, de kan också liksom titta och känna och uppleva. Så har vi den här lilla strängen och så tittar den ut mot en atom. Oj vad stor den är. Den här strängen får lika svindlande upplevelse av att titta ut i den här atomen som vi får av att titta ut i universum. Så små är de här strängarna i värsta fall. Det finns möjligheter att de faktiskt är större än så här. Och det vore ju för väl om de vore det. För att då finns det åtminstone någon liten chans att vi skulle kunna upptäcka och se dem med hjälp av partikelacceleratorer eller kanske någonstans i det tidiga universum om vi spanar riktigt noga. Men den här strängteorin och alldeles besynliga matematik, den är underlig på andra sätt också. Den kräver att det finns fler dimensioner än de som vi känner här till vardags. Så att, hur många dimensioner har vi då? Här har vi vänster, höger, det är en dimension. Och sen framåt, bakåt, det är en till. Och sen uppåt, neråt. Tre riktningar, tre dimensioner. Det finns tre dimensioner i det här rummet som vi har att förhålla oss till. Ja, och så finns det ju tiden också. Men den kan vi inte peka åt. Men det är som en fjärde riktning då. Men strängteorin, den kräver att det måste finnas sex eller sju
extra riktningar, extra dimensioner att peka åt. Men vi ser dem ju inte någonstans. De måste vara så små så att de inte syns. Men har du letat överallt? Ja. Det går inte. De är för små. Det går inte. Det går inte att se dem. Det finns ja, men, inte en chans. Har du letat på den här linan då? Den där linan. Ja, hopp. Ja, nu är det så här då, att den här linan, det är ju faktiskt som bara en dimension här. Så att den här lindansaren här, den kan gå längs den här linan på det här viset fram och tillbaka. Men det finns bara, liksom bara en riktning den kan röra sig i. Så det här är bara en dimension. Vi har ju tre dimensioner här, men den är bara en dimension här som den kan röra sig längs med. Men en myra däremot. Den kan ju gå runt hela utan att falla ner. Ja. Jo, det är ju faktiskt så att den här myran, den myran där, den kan krypa runt den här linan, så att för den här myran så är det är faktiskt två dimensioner den har. Den har den här riktningen här, det är en, och sen kan den röra sig runt i den här lilla pyttelilla dimensionen. Medan den här lindansaren med sina trubbiga fötter kan bara gå fram och tillbaka på det här viset. Och just precis så kan det ju faktiskt också vara i vårt universum och i den här världen som vi lever i här. Så att de här tre dimensionerna som vi kan röra oss i, det är som den här linan. Och sen kan det finnas de här små, små extra riktningarna som är så små så att de inte syns. Runt, men väldigt, väldigt små. Och sen, vilket naturligtvis är det läskigast utav alltihopa, att det kan finnas andra riktningar ut. Man tar ett steg åt sidan och så ramlar man ner i en avgrund. Men lyckligtvis så verkar vi ju vara fjättrade då. Vi sitter fast i de här tre dimensionerna. Så att vi trillar väl kanske inte ut. Kände du någonting speciellt några minuter före lunch den 14 september 2015? Nej. Var någon här som kände någonting speciellt några minuter före lunch 14 september 2015? Ja, så där kanske. Det hände verkligen någonting alldeles speciellt då. En gravitationsvåg for rakt igenom jorden. En skakning i själva tomheten, i själva rumtiden. En våg, en skakning som rörde sig med ljusets fart rakt igenom jorden. Och fick det att rista till bara lite grann i LIGO-observatoriet i USA. Som uppfattade den här vågen. En våg som har varit på väg i mer än 1 miljard år. Två svarta hål kolliderade med varandra i en fjärran okänd galax mer än 1 miljard ljusår bort. Två svarta hål, båda vägande ungefär 30 gånger så mycket som solen. I en vild virvlande dans kring varandra, allt snävare och snävare, snabbare och snabbare, hundratals varv per sekund. Och sen pang, kolliderade de och skickade ut den här vågen som passerade genom jorden. Några minuter före lunch den 14 september 2015. Och det kanske allra mest spännande utav allt, det är att den här vågen kan man göra om till ljud som ett mänskligt öra kan uppfatta. Och då låter det så här. Va? Alltså, vi hörde det två gånger. Två dova dunsar. Först en gång
och en gång till. Och den där dunsen vi hörde är på riktigt. Så låter det när två jättelika svarta hål kolliderar med varandra. Det säger duns på det där sättet. Och vad som händer då i det ögonblicket, det är att motsvarande tre solmassor omvandlas till ren energi som ger upphov till den här gravitationsstrålningen som sen kommer och ger upphov till det här ljudet, det här dunset. Skulle vi kunna höra det en gång till? Ja visst, vi kör det igen. Va? Men hur kan du veta att det var de där två svarta hålen som gjorde det där dunset? Ja, att det var svarta hål som kolliderade med varandra, det kan vi nog vara ganska säkra på ändå att det var. Det kan liksom inte vara så mycket annat. Men problemet är då möjligen att vi kan inte vara riktigt säkra på hur de här svarta hålen egentligen ser ut. Det kanske finns någon ny okänd fysik där som vi skulle kunna lära oss mer om. Om vi lyssnar riktigt noga på det här dunset. Och det låter inte riktigt som vi har tänkt oss. Det låter kanske lite falskt. Det skaver lite grann. Är det någonting som inte riktigt stämmer? Så det betyder att du kanske har fel? Ja, jag hoppas att jag har fel. Varför då? Därför att om man har fel så betyder det att det finns någonting nytt som man kan lära sig. Man har upptäckt att oj, här finns det nya spännande saker. Det är någonting mer som vi kan upptäcka och lära oss mer om. Det är som en ny dörr som öppnar sig. Men blir du aldrig trött på alla nya dörrar? Slutar du aldrig fråga? Nej, jag slutar aldrig att fråga. Vetenskapen, det är helt enkelt vår egen nyfikenhet som hela tiden vill vidare, allt längre och utforska, försöka förstå mer och mer utav den värld som vi befinner oss i. Utav vår värld. Bäva inte inför universums storhet. Låt dig bli upplyft. Du är en del av det.